Ja, klockan är 7. Det är den 25. Upp. Ja, vi har en leden här. Hon är överallt. Där har vi henne. Tycker så, vad här hos morfar Gitt. Lena och... Ja, där skulle hon väl trycka. Lena och Lena ska ju åka till Danmark imorgon. Ja, det är en knapp där med. De har inga fingrar där in. Nej. Hon är här. Hon hjälper oss att städa upp. Ja. Är det? Ja, ibland så halkar det in på jag. Nej. Just det. Jag visste det. Ja. Nå. Ja. Lena och Lena, de skulle till Bonbonland imorgon. Mm. Och för att de ska kunna springa runt och göra vad de vill, då fick du vara hos oss. Ja, så får du följa med en annan gång ju. Jo. Och sen ska du vara hos oss en hel vecka när mamma och pappa och de åker, ja, långt iväg. Om det var Kreta eller vad de skulle ha. Du ska vara här lång tid. Så ska du. 20 i 7 imorgon. Ja. Så välkomnar programledarna Elisabeth till Nyhetsmorgon. Ja, så här till sommaren är det ju härligt att känna sig. De skulle köra jättetidigt imorgon. Så det var därför att du fick komma ikväll ju. Vackra och fina sommarnaglar. Låt bli den. Tack. Varsågod. Du är duktig. Hej då. Lisa. Du är duktig va? Ja, dockan kan sova där. Oj. Här är TV4-nyheterna torsdag kväll. Oj då. Herregud, då var den där tågolyckan i... Vad var det vi sa nu? Nu kan vi titta. De hade filmat tåget, det spårade ur. Det såg för hemskt ut. Det var ju 140 döda. Antalet döda i tågolyckan i norra Spanien igår kväll har enligt dagstidningen El Mundo nu stigit till 80. Det var ett snabbtåg från Madrid. Ja, så var det 80. Jag tyckte de sa igår att det var... 95 skadade fortfarande på sjukhus. 140 igår. Att de fyra barn i allvarligt sårade. Det hände en timme före solnedgången igår och det gick fruktansvärt fort. Ja. Herregud. 220 km i timmen på en 80-sträcka sa en talesman för den regionala regeringen. Och tåget var det inget fel på. Det hade kollats och servats tidigare under gårdagen före avfärden. Ja, men det gick ut helsigt ju. Ja. Stackars. Ja, du Lise. Så illa det kan gå när tågen går fort. Ja. Fy bubblan. Nej, där får du inte vara babba där. Ja, den kan du låna. Ja, den får du låna. Premiärminister Rajoy får till olycksplatsen idag för att proklamera landsorg. Om du kan ha den på andra hållet. Så. Så. Sträckan där det hemska hände var rätt nybyggd med flera säkerhetssystem som ska bromsa tåg. Och det börjar brinna med. Sånt just precis när det hände, men där fanns mer traditionella signalsystem som milda makten som kör för snabbt. Så vad var det som hände egentligen? Lokförarna kanske vet, båda överlevde och den ena har förhörts som anklagad men inte gripen, som spanska medier uttrycker det. Räddningsarbetarna har för sin del slutat leta efter fler döda.
och än så länge finns inget entydigt svar på frågan varför den värsta tågolyckan i Spanien på 69 år. Är den bara luft och flög av? Hur kunde de överleva de förarna? Ha? Lisse, vän. Skulle det kunna hända även här i Sverige, en forskare? Vi har under 2012 cirka 30 tillbud till bland annat kollisioner, planforskningsolyckor och urspårningar och en del systemfel som indikerar. Får du komma och visa att vi har planterat blommor? Ja. Visa, ditt morfar. Vi kan visa har planterat blommor ju. Jag ska stänga dörren. Dessa blommorna här har vi planterat i den. De där. Gitsa är den och sås fjärilsblommor. Den luktar som lavendel, så det är någon släkting till det. Lavendel. Satt vi lite mörgröna. Lavendelfjäril. Så när den växer så kan jag dra tråd upp här så. Kan det klänga upp på det? Så blir det nog lite dekorativt. Eller vad säger du? Ja? Du har samma färg som blommorna ju. Ja? Ja, där är med blommor vi har satt. Det är nejlikor. Är det? Ja, ja. Du får inte dra väck blommorna. Jaha. Ja, så. Ska vi gå bak med Git? Hon försvinner nu. Ja, ta det siktigt. Ta det försiktigt. Här är jag, Lise. Ja. Hoppa trä. Där kommer Lise. Ja, där är ju mammas bil ju. Ja. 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 Oj. Och Git, hon går långt där bort i skogen. Upp! Vad hittade vi? Ha? Vad hittade du? Ta siktigt!